om ditt game mode. Nej. Ja. Okej. Ja. Oh, ja. Oh, du. Jag vet vad vi gör. Vi spelar med inverted mouse. Nej. Fan. Hallå, låt mig gå och lägga mig. Men för fan. Ha. Okej, okay. Level 6. Whoops. Oh my god. Vad är det här? Oh, sexy. Kolla i detta. What? Disco. Hoppa av någonstans. Oh my god. You failed. Ja, du är med. Yes. Jag hatar de här blocksen i Guld och Iron. Ja, men du, för fan, fuska inte nu. Det gick inte. Vad ska du nu? Nu. Appla, app! Ah. Jag hoppar alldeles för sent. Ja, men. Men. Är du dum? Förstör redstone. Whoops. Vad kan jag? Kommer vi aldrig in? Nu kommer vi aldrig. Eller ni? Jo då, jo då, jo då. Jag fixar det igen, tror jag. Kanske. Ja. Jo, en sida funkar. Oh shit. Nu har du pajat hela skiten. Nej, nej, nej. Du pajade till och med den här. Det var du! Nej. I fix shit, man. Oj, fan, ska... Åh, oh, sorry. Jävla klant, alltså. Men för fan, fixa oh, den här skiten. Man kan alltså inte hoppa upp dit. Fixa den andra. Andra. Men lägg om, nu. Ja, men nej. Du kommer inte upp så här. Jag gör inte. Du kommer ramla ner. Yes! My god. Nu var det bara. Okej. Nu då? Wow, laggy. Du laggar. Vad är det här? Vad är det här för skit? Öppna och ta ut pilarna. Får man inte. Vad ska man nu då? Hit, antar jag. Det är en konstig. Åh, oh, alltså det är som man ska stå där typ. Oh, wow, jag klarade det. Oh yeah. Oh, fan. Det är väldigt konstigt. Men hur fan ska jag komma förbi pilarna? Ja, oh, men fan, du sitter ju... Oh, ja, skit. Jag är dum. Hejdå. Mio. Jävlar. Vi byter plats. Nej, lägg av, lägg av. Lägg av, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av, lägg av. Tack, stå där. Tack. Wow! Nej, varför fick jag där för? Klicka på den knappen vi vill. Jaha. Vad fan var det? Ja. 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 Tjubble. Emil? Mm? Hej.
Du, stå inte på dem, stå inte på dem. Man kan se att det är några som är ute, så att om jag står här... Gå av igen. Vänta, stå inte på dem. Så. Jag fattar inte meningen med den här mappen. Okej, så vad var det jag gjorde fel nu? Just det, det var här. Oh my god! Vi kommer aldrig klara denna. Den är för avancerad. Ja. Oh, jag inser det. Okej. Okay. Jag inser av dig. Du klarar dig. What? Nej. Fan tar det. Yep. Okej. Okay. Men du. Jag fel. Jag har 2 pilar. Suck it. Jag bakar dig. I don't give a shit. Nu ska jag kolla på dig fel. Ha! My rabbit died the other day. Yeah. I guess it's just... some bunny that I used to. Titt fel Emil. Vad gör detta då? Jag fattar inte. Va? Ah! Vad då detta gör, vad då? Den där grejen, den gör ingenting. Yes, jag klarar mig. Okej, okay, nu då. Klick och så spring. Klick, spring. Wow, jag hoppar över där! Wow, vilken boost jag fick. Åh, missade 7. Jag var FN. Lägg av. Men lägg av då! Ja, slå inte mig då! Ja, men du slår mig. Ja. Vi måste ladda upp dispensers. Oh. Säg vem? Jag. Det failar. Nej, det gjorde inte. Du stör mig. Ha, suck it. Hur många pilar har du fått i dig egentligen? Ja, men du, för fan! Go bajs! Ha, jag är här borta, hej! Yes, jag klarar mig hit! Wow! Oh wow, det finns en shortcut här nu! Kolla här! Efter denna, när du kommer hit, när du ramlar. Det finns en shortcut. Åh, så ramlar jag ner. Vad fan shortcutten då? Wow, jag gick upp på glaset och bara helt och hållet ramlar ner. Lägg av. Alltså du äter när du tappar ett halvt hjärta. Jag äter när jag känner för. Åh, varför gjorde du så för? Ja. Lägg av, allvarligt. Det är roligt, regnar. Varför det? Du är elak. Ja. Men alltså, du! Vi borde ha något sånt i en stan. Arrows. Vad fan har du arrows? Hopp! Men du!
Jag gör det. Okej, okay, här är shortcutten. Katten. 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 Hur fan fick du shortcutten? Det bara hände. Du är säkert fuskar. Nej. Men varför, vad ska man göra här nu? Upp en bild så här, måste vi toa. Ja, oh, jag tror man kanske måste teamworka här. Eller nej, så det borde inte vara. Jag tänker inte teamworka med dig, kommer inte gå bra. Varför är inte den flippad? Åh, jag fattar. Ja, men du för fan nu. Vad smart, ja. Nej. Wow. Ja, jag kanske klarar mig, ja. Du är smart. Oj. Men du. Nu blir det natt också, Emil. Upps, det var en game mode. Satan. Hade du igång skiten hela tiden? Nej, vänta. Wow, så kunde jag inte sprinta. Ah shit, den skriver på jävla Sky. Detta kommer vara undergången för oss. Vi kommer inte komma vidare härifrån, lovar jag. Inte ens när vi försöker. I'm tired. Okej. Okay. Nu tycker jag klarar detta. Kommer inte göra. Miss! Oh, Arius. Hopp. Ditt fel. Okej, nu är jag här borta. Hur... Vad fan? Var är shortcutten någonstans? Någonstans. Den är här, den är efter de där lurar pistons. Och det säger mig inte mycket. Om jag för... Och hur? Vi tillbringar ungefär en halvtimme på varje bana. Nej då. Vi går på 45 minuter till. Wow, jag ramlade ner. Wow. Wow, wow. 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 Kör med third person då. FM. Okej. Jättelätt ju. Japp. Åh, oh, wow, jag är med mig en gång. Jävligt lätt. Ja, oh, just det, man kan inte hoppa där. Jag glömde att klicka på knappen. Klicka på FM två gånger så då blir det bättre. Wow. Hoppa, vad är shortcutten? Nej, vänta, jag visar. Är det här? Var? Jaha, det är här. Jo. Men du, för fan. Det var denna liven här. Den. Sorry. Du är så jävla äcklig, va? Jag har inte meningen. Jag fattar fan inte hur man ska göra. Det hade ju varit jättelångt fram och så bara kommer ta bort kliven eller klicka på den. Inte schysst på något sätt. Oh wow, jag hittade ett sätt att komma upp och förbi saker. Wow. Game mode. Nej, absolut inte. Så, jag vill också säga att jag sprang förbi allt det där. Så, ja. Här är vi.
fan, jag vill inte se videon när du lägger upp den. Nej men allvarligt, kom hit. I show. I shall show, you piece of shit. I show man. Okej, kom hit. Så här kan man hoppa upp hit, vilket är meningen att man ska göra, tror jag. Ska man hoppa upp, tror jag. Ja, men alltså man kan göra det, så det borde vara meningen. Och sen kan man hoppa upp hit. Och så upp hit, och så hit, och så sen härifrån kan man hoppa upp här. Vilket jag inte tror man borde kunna göra. Va? Dej! Du är dålig. Alltså seriöst. Alltså seriöst, jag är seriös om att du är dålig, du är väldigt dålig. Jag orkar inte. Den här banan är bara för jobbig. Och allting är på grund av dig. PG5. Jag ska fan skylla på han. Åh, så missar jag bara. Gud, han är sån här krånglig ban. Det vill han väl inte göra. Det är två personer, jag mötte dem på Minecon. Vad sa du? Skulle man hoppa till den redstone-lampen eller den andra? Oh my god. Jag tror inte det är meningen direkt att man ska hoppa dit som vi gör. Helt ärligt. Men det måste vara det. Denna banan är faktiskt väldigt dålig gjort, för att man kan lätt fuska på den. På många sätt, på att komma upp på glaset. Okej, vi ser om jag inte hoppar upp på glaset överhuvudtaget. Eller? Åh, jag tror jag fattar. Jag ligger före dig nu. Nej. Turban. Jag orkar inte gå, om jag failar nu, jag orkar inte gå tillbaka helt ärligt, det är för jobbigt. Vart ska man nu? Det kommer. Man ska inte hit på något sätt. Jo, kolla här. Detta är vad man ska göra nu. Så man ska stå här, fast jag ska tillbaks. Vänta. Detta är vad som ska hända. Ja, men jag ser ju direkt vad man ska. Man ska ju gå här, Emil, kolla. Jag vet, men du, testa nu och fortsätta gå. Nej, det går inte för att de är inte ute. Men grejen är att det finns två pistons här som jag har flippat för att jag kom upp på glaset. Så att du kan hoppa på dem, fast det är fusket som att jag egentligen inte skulle kunna gått dit, tror jag. Fy fan, skit. Jag vet inte, men det är blame. Jag flippade in dem nu. Varför? Flippa tillbaks dem. Oh, wow. Vad ska man nu då? Var ska man nu då? Oh my god. Skojar då. Du vet, man ska springa på dem här först. Va? Kolla. Du springer på dem. Och sen så fälls den ut. Men där alltså, och så du, kolla här. Bam. Like a boss. Eller vänta, stod det typ att man inte får gå på glas eller någonting sånt? Nej, jag kommer inte ihåg. Okej, stanna här. Jag måste kolla. Ifall vi bara förstör allting som finns just nu. Det har han gjort. Right. Det finns ingen sign här ute som står någonting på. Men det kan vara så att man inte får gå på mer än iron och
guldbox. Fast det är rätt löjligt för att det är... Ja, jag vet inte. Det bara låter rätt löjligt. Kommer du hit eller? Jaha, du var här. Va? Det blir... Men vad fan? Wow, vad för? Hände? What? Wow! Fy fan, vad tråkig det här. Mjau. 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 Hur ser det? Jag klarade det. Helt legit. Ja. Nej, Emil. Jag tänker inte komma med på det där. Okej. TPZX. Fy fan, det där var bara... Oh yeah, okej, nian. Oh snap, det där ser faktiskt jättekul ut. Okej. Wow. Hur många barn ska vara med i en video? Du har typ spelat in 15 minuter nu. Plus 35. Han har byggt dem med fel. Ja, det är två personer på förna. Kanske med tre, jag vet inte, kommer jag ihåg. Lägg av. Stopp det. Alltså det går inte. Orkar inte spela den här jobbiga, jävla, äckliga mappen. Ouch. Ja. Mjau. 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 Boom. Dog du? Ja, du dog. Yes, yes. Jag dog! Du dog inte. Nej! Man vill inte. Sluta gråta. Noob. Oh nej, jag dog. Jag ramlade, menar jag. Du är en noob. Bats! I love bats! Vad är det här? Men du. Va? Tja. Vänta, jag tror man kan fuska. Nu ska Allt för fusk. Jag letar alltid efter omvägar. Jag menar genvägen, säger jag. Herregud. Omvägar? Men fan Emil. Lägg av. Lägg av, sluta. Hopp. Ränner du? Nej. Nej, jag klarar det. Gjorde du verkligen det? Wow, det där är omöjligt. Jag svär, det där är omöjligt. Jag lovar dig. Vad svär du? Det där går inte. Ja. Oh, det finns väg upp, tror jag. Ja, det finns det. Härifrån. What? Var? Här borta, tror jag det... Jag tror det... Ja, jag kommer inte upp igen detta. Whoopsie. Fan. Hur kom du upp här? Judon. Åh, man kan komma upp. De har failat igen. Yes. Emil is happy. De har failat igen. Vi hittar bara alla fails. Alltså det går inte att hoppa där. För grejen är att när man sprintar och hoppar, då liksom kommer man ju en liksom en viss liksom hastighet. Och då kan man ju liksom inte sakta ner i farten för att kunna stanna på det blocket. Utan man... Nej, bara... för det finns inga bromsklossar. Men alltså allvarligt, det är konstigt. Ja, men alltså allvarligt. Var ska vi nu? Vart ska vi? Dit. Ja, men du för fan. Yes! I did it! No, you didn't.
Så försök själv nu, kolla, det går inte. Ah! Det var bara för att jag stod på den. Skyll. Ja, jag skyller på jävla mycket. Okej, okay, jag kommer klara det nu. Nej. Är det... Du fuskar bara. Jag tror inte på att jag har klarat den. Nej. Wow. Det där sista hoppet kommer vara riktigt svårt. Kommer det? Ja. Jag säger på game mode när du hoppar. Det gör ju någonting bättre. Ja. Du kan hoppa väldigt långt. Nej. Ja, den sista är typ 4 pleasure plates. Pleasure plate, ja. Alltså det går inte, den där hoppet går inte. Om någon kan klara den, då svär jag. Det där... Den sista där, man måste stanna ner. Och innan man har landat så har den redan gått iväg. Ah, för lite delay. Aj. Hopp. Hopp. Okej, jag är här uppe nu. Nej! Jävla idiot! Jag var tvungen. Jag var tvungen. Alltså, den sista går inte då. Jag är game mode, fan. Hej. Va? Hej. Ja, men du! Små jag ha. Där, så. Ja, men du. Igen. Ah. Oh. Och så teleporterade mig tillbaka. Ner, teckel. Du skulle ändå inte klara att det är lugnt. Fan vad du är. Wow, game. Oh, jag är gamer, whoops. Oj! Det var nog i hela tiden. Typ, nästan. Det är 50-200 damage när jag ner. Tacka mig för den, tacka mig för den. Jag stod på den bakom mig. Ja, just det. Men du, för fan! Nej, men... Och tänkte jag att detta är nog bara ett fel på mappen, att man kan hoppa upp där. Åh, man behöver inte ens hoppa på den sista! Man kan bara hoppa direkt till obsidianen. Lägg av! Alltså, du växer upp. Jag hoppar landa att du fuskar så. Ja, vadå? Du byggde ju sönder. Åh, vad gör du nu? Förstör mappen igen. Nu. Va? Nej, inget. Absolut. Vadå? Jag sa inget. Nej, du sa ingenting. Okej, jag kommer. Jag kommer och dör dig. Jag kommer hit då. Sluta skratta åt allting. Hallå, den här bäten är typ bättre än på parkour än vad vi är. Ouch. Den är ner. Hallå, på den där The Cave-videon. Du vet inte som jag lade upp. Ja, jag fick så jävla många. Jävla idiot, du suger på det spelet. Så supermånga. Jag klarar det. Jävla idiot, du suger på det spelet. Du måste ha 10 personer istället för 2. Jävla idiot. Du suger på det spelet alltså. Jävla idiot. Exakt. Man så. Måste du prata så här. Alltså, vad har du gjort där då? Va? Varför har du lagt en block där? Jag har inte lagt en block där. Nej, du vet. Game mode 90. Vadå game mode 90? Made it! Hur gjorde du detta? Du
Nej, alltså du är för fan OP, du kan ju bara flyga upp om du vill. Nej, kan jag inte. Ett till fel i mappen. We'll be right back.